riktig man är att vara sig själv. Det jag tänker om att vara man, det är att du måste våga bryta ut av mansidealet. Minulle miehekkyys on se, että uskaltaa olla heikko. En man ska kunna gråta av vissa känslor. Rätt och slett bara ge slipp på förhållsen sina. En man då, mänsklig.